God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det tisdag 16 februari och klockan är 08.20 nu. Jag har då nu typ hoppat av en kurs, så därför så har jag nu, alltså på morgonsträngen. Så då får jag liksom typ sovmorgon, alltså 3 dagar av 5 dagar per vecka. Så det är nice. Men anledningen varför jag styr upp lite tidigare nu, alltså jag börjar ju som 9.45. Egentligen. Men det är för att jag ska på urinprov. För jag har ju talat om det här nu i några vloggar att jag har något problem. Alltså jag vet inte. Jag har haft det nu i typ 1 år. Och jag var ju på sådana prov för 1 år sedan. Då var inte, eller det visade att jag inte hade något då. Men vi ska nu försöka hitta problem nu. Så vi ska testa nu bara för att jag vet att det inte är det. Men sen så börjar skolan 9.45 och har till klockan 4. Och sen efter det så ska jag vara med Moa. Vi har verkligen inte sett varandra på skitlänge. Så det ska bli kul. Så vi ska typ få på någon café eller något sådär. Så det blir riktigt nice. Men nu så ska jag sminka mig och sådär. Because I feel like to do that. Because I want to do it. Okej, så där, nu har jag då sminkat mig klart. Och det här blir då dagens outfit. Jag vet inte om jag ska fastställa upp det. Men jag har först en sån här tröja med hög krage som kommer från Gina Tricot. Jag har typ jättetorr hals nu, så att därför vill jag ha en sån här polo nu. Sen så har jag en sån här läderskjorta från Shein. Men jag vet inte om jag ska ha det här på eller bara så här. Men jag tar med det. Och sen så har jag ett par blåa sån här jeans från H&M. Så yes, och sen så ska jag ha mina chunky, glansiga bootsen. Men nu får vi mot HVC, hälsovårdscentralen. Okej, så där, nu har jag då varit till hälsovården och gjort det där provet. Men alltså, gud, det blev så stressigt och nu är det 1 minut tills jag börjar. Men alltså, åh, det blev som så på en väg som man ska köra liksom 80 eller, ja, 80. Så kommer det först en traktor som kör 30. Och sen så kommer det en moppebil efter. Och det var riktigt mycket folk där. Alltså, eller många bilar. Så att det var ju inte så nice. Så jag hade, alltså det var redan bråttom från början. Åh nej, och nu kommer det massa rött här hela tiden. Alltså nej. Men nu har jag sen psykologi. Nu direkt jag kommer till skolan. Och sen har jag mat. Tror jag. Jo, då har jag mat. Och sen har jag matte. Okej, men ja, så vi syns sen när vi syns. Jag vet inte riktigt när det blir, men jag får hoppas nu att jag inte blir så sen. Okej, jag börjar nu. Okej, nu har jag då slutat. Jag hade sista lektionen musik eller kör. Så nu är klockan 4:15. Och nu så ska jag då möta Moa i stan. Så yes, vi ska på Espresso House och sitta där och chilla. Och det är riktigt fint nu. Vi ser solen där. Cool. Vad ska jag säga nu då? var är vi nu? Vi är Espresso House. Yeah, och vad har du tagit? Jag har tagit en karamell cheesecake som jag redan började för jag var hungrig. Och sen en salted karamell latte. Oh, tycker du om kaffe? Nej, men bara så här latte med typ smak. Ja. Jag hatar så här kaffe, typ espresso. Svart kaffe. Ja. Ja, vad heter det här ens? Jag sa bara ett chokladkex. Och sen en sån här morotsgrej som jag alltid tar. Yes. Och sen har vi shotglas. Nej. Nu för tiden får man köpa shots här. Yes, men nu så ska vi käka det. Okej, så nu har jag då varit vid Espresso. Och nu går jag då till bilen som jag har vid skolan. Och ja, alltså det var skitmysigt. Alltså shit, det är verkligen skitkallt idag. Alltså, men yes, alltså det var riktigt mysigt att vara med Moa. Jag har inte sittande på skit länge. Men yes, innan jag får till Espresso House. Så det hände när jag väntade på henne en liten stund. Så var jag och boka tid till vän för att Ellen fyllde ju 18 på torsdag. Så att då bokade jag tid till 6 pers för att vi ska dit och äta.
Alltså shit, se vad fin. Alltså det här är sjukt. Så yes, men jag filmar den dagen så att ni får hänga med då. Alltså ni ser ju hur röd jag är om näsan nu på grund av den här ansiktsmasken. Som tar bort allt smink jag har där. Yes. Yes, så det är nu det har gjorts. Klockan är typ 6 nu. Och den bara... Men jag fick se att mitt paket från NAK har kommit. Så att det är riktigt nice. Så det så ska jag fara och plocka upp nu också. När jag får hem så får jag via butiken och plockar upp det. Så kan jag filma in den videon idag också, tror jag. Eller jag vet inte, jag vet inte vad koden är. Nej. Men yes, nu får jag hem allt. Okej, så jag har då två paket. Och först har vi det här från NAKD då. Det vet jag ju att det är NAKD. Men sen så har jag ännu det här paketet. Och alltså jag tänkte att det var de här smyckena. Men det här är inte smycken, det här är sånt. Men alltså jag tänker, jag har ju shoppat från Shein. Men det är shit konstigt om det kommer liksom i två olika paket. Men det är någon som har sagt att det typ gör det. Eller ibland, ja. Men alltså mina två senaste gånger så har jag inte i alla fall fått i två paket. Det står att det är från Åbo. GLS, Finland, oj. Vad är det då? Oh, ja. Alltså shit, jag tror inte att jag kan öppna det. Ja, alltså jag kan ju inte öppna det ifall det är Shein. För att det vill jag ju ha first impression på. Så jag får nu se. Okej, okay, så nu är jag back in the building. Nej men nu är jag hemma. Och jag fick se att det där paketet är från Shein då. Så att jag får ta och vänta med det. Alltså shit, mitt smink är helt förstörd. Ni kanske inte syns så bra i kameran. I hope so. Men jag tänker att jag ska filma den här NAKD-videon nu. Fastän jag inte vet rabattkod om jag har något sånt och shit. Men så är det nu bara. Jag vill alltid spela in och direkt. Speciellt nu när jag har smink på mig också, så tänker jag att då är det verkligen perfekt. Så att jag får ta och fixa upp det lite. Men ja, så att ja, och klockan är liksom 7 nu redan. Alltså det går snabbt och jag ska behöva hinna göra lite psykologi, tror jag. Men sen tror jag inte jag har så mycket. Jag tror inte jag har matte imorgon. Nej, det är till torsdag. Så då har jag inte några läxor. Igår höll jag på 6 timmar bara med läxor. Så att we're back in it again. Men ja, just det, jag vloggar inte så mycket idag i skolan. Det var ganska mycket som hände. Så att ja, men det är fastlås tisdag idag också. Så jag har en fastlåsbulle i... kylskåpet kom jag på nu. Så den ska skeka vid något tillfälle också. Men ja, idag har jag haft först psykologi, sen hade jag mat, sen hade jag matte, sen hade jag finska och sen kör till sist. Alltså jag var ju lite nervös över den här perioden, men alltså den är nog faktiskt ganska chill ändå. Eller det är som helt okej. Det är ju saker jag ska göra, men jag tycker ändå om ämnena. Ändå är väl biologi som jag inte riktigt bryr mig så mycket om. Ja, yeah. Yes, men vi synas. Okej, okay, så där hörni. Nu är jag då klar med videon. Den kommer troligen vara upp före den här. Yes, men klockan har faktiskt hunnit bli så mycket som 20:29. Och jag kom på att jag inte ätit maten nu. Jag åt liksom klockan 11 senast. Alltså, ja. Och jag är inte ens hungrig, men jag känner verkligen hur jag kommer. Eller hur jag börjar bli som sådär svag i kroppen liksom. Men nu är det såklart kaos här efter filmning, som det alltid blir. Men ja, jag ska också göra lite skola nu, så jag ska göra psykologi. Är det något mer jag ska ha gjort? I don't really know. Jag hade tänkt redigera, men som sådär att nu när jag har filmat ändå. Och det kommer hinna bli ganska sent. För jag ska liksom städa undan nu också allting. Så jag tänker att ja, men då kan jag göra det istället imorgon. För det är liksom först på torsdag. Nej! Det är imorgon, just det. Det är imorgon videon ska vara upp. Nej, men jag kanske lägger den på torsdag ändå. För att det kommer bli ganska mycket nu. För att på torsdag fyller Ellen. Så då kommer vi vara liksom ganska länge på kvällen, tror jag. Och sen så på fredagen så kommer jag vara i skolan. Och sen så ska jag till Ellen också. Så jag kommer inte kunna redigera någonting på torsdag eller fredag. Så att ja... Jag tror det får bli så. Så, yes. Men nu ska vi få ner och käka någonting. Hehehe, blygten.
Okej, nu lägger jag en sån här quesadilla wannabe med bara skinka och ost. Och sen tortillapaletter. Nej men alltså, det här blir riktigt nice. Så det är inte världens bästa mat, men det fanns inte direkt nå hemma. Så att, jag fixar ihop det här.